Holger, nu är vi i Långberget och det här Älghus SM ska avgöras. Nu har ju du varit med några år. Jajamän, 22 år. Jag har haft förmånen att få vara med på alla SM. Ja, Det blir jättekul det här. Ja. Har du något liksom speciellt minne från det här? Eller liksom? Enormt många minnen. Ja. Och vi har varit här på Långberget tidigare och det var också ett jättebra arrangemang. Så ja. Jag vet att det är väldigt gott om älg här. Så jag tror att det här kommer, alla hundar kommer få visa upp sig. Okay. Det är det huvudsakliga, att hundarna hittar älg. Ja. Det är tråkigt att åka hem och inte hitta någon älg. Men nej, här är förutsättningarna väldigt goda. Ja, och vad jag förstår så de ekipage som är här nu, de är, kan man säga, är bland de är Sveriges bästa 10 ekipage. Eller? Ja, fan, om man... Sveriges bästa, de har ju gått kvaltävlingar i sina 10 lokalklubbar och de är ju då uttagna på att de har höga poäng i lokalklubban och sen har de tävlat mot varandra och sen har den bästa hunden gått hit då. Ja. Så det här är ju färska resultat, gjorda i augusti, början på september. Mm. Så att det här är riktigt bra hundar. Spännande. Och vad jag förstår så har vi en helleforsare med ekipage. Ja, det är extra kul för det är första gången en helleforsare är med. Ja, ja. Så den kommer vi att titta lite extra på, ja, tror jag. Mm. Ja. Och om man, du har ju varit med så många år, är det 22 år? Ja, just det. Ja, och fört en hel del statistik. Ja. Ja. Vad kan man säga? Kan man säga? Vad har vi? Ja, du tänker på 100 raser. Ja, precis. Då är det så att de här åren, 21 år som är avgjorda, så är det 17 jämthundar som har vunnit. Det är 3 gråhundar och 1 östsibirisk laika. Okay. Och av de 21 segrarna så är 17 hanhundar. Ja, så, och då betyder det att då är 3 tikar kvar då? Eller? Ja, just det. Ja. 4 tikar. 4 tikar. 4 tikar. Ja, ja. Ja. Så att i år kanske blir en helleforsare som vinner. Ja, jag vet. Ja. Det, man ska ha lite tur med älgarna också. Ja, det är ju så. Fast med duktiga hundar så det ska vara ostötta älgar. Och så att det får inte strula. Det får absolut inte strula. Bästa... Om man får önska sig någonting när det gäller älgar. Mm. Nu finns det ganska mycket älg här vad jag har förstått. Mm. Man hade ju sitt eget delprov här också. Ja. Och vad jag förstod så var det ganska mycket älg. Det var mycket älg. Det stigar och man har bytt saltstenar. Så det ser väldigt lågt. Så det båda har ju gått. Ja. Men om du skulle nu vara ett ekipage och du fick önska dig ett... Vad vill du ha för någonting då? Vill du ha? Då tror jag en ko med 2 kalvar. I statistiken är det starkt. Det är så. Då har man goda förutsättningar. Ja. En liten pinntjur, en liten ettårig kviga vill gärna springa mycket mer. Ja. Även om hundarna är duktiga. Så det här spelar ju också in? Absolut, man ska ha tur. Ja. Man ska ha flytt. Ja. Nu ska vi upp till själva organisationen. Ja. Vi ska träffa domarna. Det är domargenomgång. Domargenomgång, ja. Och sen så kommer ekipagen. Sen kommer ekipagen, de ska presenteras och det ska lottas, provmarker. Det är stora provområden. Det är 10 områden, va? Det är 10 områden och sen finns det även reservområden. Ja. Men områdena ligger utspridda över stor yta så att hundarna inte ska krocka fast man håller i några kilometer eller kanske ändå längre. Ja. Och det ska bli väldigt spännande. Det brukar funka bra. Och imorgon börjar tävlingen? Imorgon bitti 6:30. Ja. Då släpps hundarna. Då brakar det loss. Så någon gång på eftermiddagen vid 17-tiden är det kollegium och vid 18-19-tiden så är det prisutdelning om allting har gått bra. Då vet vi vem som har vunnit. Spännande. Ja, men då tycker jag då åker vi upp och träffar gänget. Jajamän, det gör vi. Kanon. Ja, nu ska vi försöka rycka lite personer här då för att få lite information om tävlingen och om organisationen i allmänhet. Så att vi får en liten inblick helt enkelt. Nu kör vi! Ja, nu står jag med Thomas Lager. Nu ska ju döma imorgon. Du är en av domarna. Ja. Hur många domare är det imorgon? Ja, det är 10 hundar så att det är 10 domare. 10 domare. Och jag var reservdomare så att jag har fått hoppa in för en som inte kom. Ja. Kort, berätta lite. Vad kommer att hända imorgon? Ja, vi släpper ju 7:30. Nej, 6:30. Ja. Och sen så har vi 4 timmars söktid på oss att försöka få tag i älg. Ja.
Och från att hunden har fått tag i älg så är det 5 timmar provtid då. Ja. Sen när det är klart då är provet så avslutat. Ja, så vi är in och summerar allting ja, ja, sen. Men, och när ni summerar då, vad är det ni summerar för någonting egentligen? Lite övergripande. Vi tittar ju helt enkelt på hur hunden har betett sig under dagen, hur han sköter sig i skogen, ja. Hur mycket han har, länge han har skällt på älgen och hur han beter sig när vi stöter iväg älgen och kan ställa älgen på sken och så vidare. Det här med inkall, ja. Det är viktigt. Ja, det är ju viktigt, men det är ju bara ett moment av det hela. Ja. Det är, idag är det inte så många hundar som går och kallar in på från fast stånd. Nej, det är inte det. Nej. Hur många moment är det ungefär? 13 moment är det. Ja. Okay. Så det är lite att hålla reda på. Ja, det är det. Ja. Men vi har regelhäftet med oss om vi blir osäkra. Så det är bara att läsa det. Ja, bra. Ja, men då får vi ju se vad som händer. Ja, det ska bli spännande. Riktigt kul. Ja, tack så mycket. Ja, nu står jag med Henrik här. Och här körde vi vad jag förstår eran delkval. Ja, SM-kval. Ja. Kan du berätta lite om det? Ja, vi var ju 8 hundar. Ja. Och det blev 3 första pris, 1 andra pris och 4 noller. Och alla hundarna hittade älg, ja. Så det var gott om älg. Ja. Och inga andra störningsmoment. Nej. Du har bytt älgstena 2 gånger här. Eller älg. Ja, där rutan gjorde. Ja. Fick döme. Det var väldigt mycket älg. Ja, det är så. Ja, det var, ja, det var. Och det borde ju inte gått för imorgon då? Ja, absolut, det tror jag. Så ja. Att, nog ska alla hundarna hitta älg. Eran kvalvinnare då? Vad tror du om den chansen? Ja, det är ju, den har ju stora chanser, absolut. Ja. Men det är ju 9 lika duktiga hundar till med. Ja. Det här med provrutorna och så då, det är ju tilltaget och det ska räcka. Ja, de har ungefär minst 2500 att vara på. Ja. Så mer har en del. Ja. Och det är väl nästan alla rutor är på östsidan, klarar det mottagande. Ja, precis. Och ni har gått om sponsorer för SM också? Jag står på vägen här. Ja, men det har gått, de har ställt upp jättebra. Ja, ja, fint program också. Ja. Kanoner, bra fakta, perfekt. Ja, då håller vi tummarna för morgondagen. Men först nu, då är det dags för lite domargenomgång och sen kommer ekipagen här också. Vi ska ha lite presentationer av lottdragning, rutor och domare. Ja, kul. Kör vi. Ja. Ja, nu har vi kan vi många i arrangörsgänget här på löpande band, men nu har jag Sonny här. Mm. Och du är markansvarig. Ja, men. Och ansvarig för provytan och vägvisaren. Okej. Okay. Vad gör man då? Ja, man ser ju till så att man har rejäl provyta bland annat. Provytan ligger ju idag ungefär på 2500 hektar per ruta. Ja. Och sen ser man ju till så att man, man håller rent ifrån alla andra jägare och småviltjägare och så att det är fritt på marken. Ja, det är lugn och roligt. Ja. Plus att jag har en vägvisare då, som ska lotsa hundägarna och domarna på marken. Då. Så de känner ju till varenda stubb och sten. På och vad jag vet nu så känner ju ingen till vart de ska förutom vägvisarna. Ja, precis. De andra kommer ju att senare, både domaren och hundägaren kommer. Men vägvisaren, de har sina rutor. Då. Och när vi körde uttagningar här i Bergslagen då, så körde vi på så här marken och då var det med även vägvisar på sina rutor då. Ja, så de känner väl till. Så de är ju hundägare plus att de är ju känd på marken då. Ja. De är jag ju det då. Ja, så nu är allt förberett för morgondagen. Ja, det är allt. Nu finns det ingenting som kan gå fel. Det finns ingen som ska gå fel. Nej. Ja, bra. Jag ska ha en liten genomgång där nu sådana halvfyr med alla vägvisar och dra lite grann regler och grejer. Spännande. Ja. Vad håller du på tummarna? Det håller vi. Ja, Per-Erik Jansson. Ja. Du är domarbas. Ja. Vad innebär det då? Nej, vi sitter och kollar proven att allt att de kommer in om vi finner något fel eller så att alla bedöms på samma sätt. Ja. Det är vi gör inga ändringar utan tar på kollegiets hand om allting vi tycker är fel då. Ja. Och sen utgår man efter typ ett protokoll då. Ja. Man gör den här bedömningen. Ja, men finns det många punkter är det? 13 moment. Ja, 13 moment. Ja. Det finns ju en regelbok. Och nu ska vi ha domare genomgång. Ja. Och där går man igenom
inte reglerna då, de är ju satta om man har något speciellt inför morgondagen. Ja, som man funderar på som domar och sådär, så att alla får chansen att fråga det man önskar på. Mm. Ja. Och sen efter domargenomgången så är det lottning mellan förare. Ja. Och imorgon börjar... Imorgon börjar. Spännande. Ja, det ska bli spännande. Ja, vi får väl återkomma till dig under morgon då. Det får vi göra nu. Perfekt. Ja. Tack. Tackar. Sigge, din helleforsare som skäller ståndskall för fullt. Hur kom det sig att du började med helleforsare? Jag var mest nyfiken på rasen faktiskt. Lite annorlunda ras. De flesta har jämthundar, haft jämthundar förut. Men hörde att de hade haft bra lynne och så vidare, så att jag var lite nyfiken. Mm. Är det din första helleforsare det här? Nej, det är min andra. Ja. Och sen har jag en tredje hemma också. Okej. Vad har Sigge för egenskaper som gör han så bra? Dels är han väldigt lugn och god som familjehund. Mm. Och i jakten så han har bra sök, han är duktig på att återgå till mig. Han har bra koll på var jag är någonstans. Och sen har han väldigt bra skall, så man hör han väldigt bra i skogen. Mm, det hör vi ju inte minst nu. Mm. Vi har en kilometer bort och det dunkar fint. Mm. Sök, lydnad, hur är det med det? Ja, söket är jag ju jättenöjd med. Han söker ut jättebra. Han är tyvärr lite svår att locka tillbaks om man står och skäller på just på ståndskallarna. Mm. Men annars så från vanligt sök kan jag locka in. Ja. Han fungerar bra i höst? Ja, det har han. Hur gammal är han? 3,5 år. Ja. Bästa åren? Ja. Ja. Mm. Får vi hålla tummarna och se hur det går resten av dagen. Mordar.
besvärlig älg. Det har rört sig ganska mycket från upptaget. Några hundra meter och det står och så rör det sig och så står och så rör det sig. Så. Men det verkar som att det kanske var tunnype fast älgen. Så vi håller tummarna. Ja, vi står ju och betraktar hunden via pejl och konstaterar att det står och går och står och går. Men vi hoppas ju att hunden är uthålligare än älgen i det här fallet. Så han tröttar utan att lyckas ställa. Men ja, det är jakt fast utan vapen. Har du fått någon kommentar från domarhållet? Han är tystlåten. Han skriver mest och begrundar. Är det någonting du själv är nöjd med så här långt? Ja, jag är nöjd med upptaget. Du har ju, jag var ju klockren där, gick ut här, påbörjade en sökrunda och sen klev man väl i ett spår som det såg ut. Och upptaget var ju bra långt ifrån oss. Så egentligen borde det väl ha stått där då, för älgen var ju ostörd. Men troligen så är det väl en tjurig oxe kanske. Om man ska ge ett litet utlåtande. Ja. Ja. Jag håller tummarna. Ja. Nu har ju hunden skällt. Så nu har vi snart skalltiden här. Så vi ska smyga in och göra en liten inkallning förhoppningsvis. En styrning. Så får vi väl se då. Om vi lyckas ställa om älgen så är det det vi hoppas på. Ja. Men nu kommer han. Hej kompis! Hej kompis! Hej kompis! Hej! Hej! Hej kompis! Hej kompis! Hej kompis! Ja, nu har du varit duktig. Ja, nu har du varit duktig. Ja! Ja, duktig kille! Duktig kille! Ja, ja! Då kan man göra! Ja! Ja! Hon har jobbat som ett svin idag i alla fall, så han har haft roligt och är nöjd med hundinsatsen. Men sen har det varit lite älgen som han har jobbat med, har ju varit väldigt otrygg på något vis. Han har fått bukta och inte stått riktigt
i vissa perioder. Sen har det stått drypfast och sen... Ja, men då har det varit en bra dag. Det man får ju vara nöjd med dagen, så länge hund jobbar. Placeringarna kvar, men vi kanske ska gå och äta emellan. Nej, vi skulle vilja ha upp de tre tävlarna som är kvar samtidigt här nu på slutet. Så ni tre. Då har vi de tre medaljörerna här framme. Och jag tänkte prata lite grann mer om och fråga hur det har gått och sådär. Och jag ska faktiskt börja med Johan som står i mitten. För du har redan sagt att du är så jävla nervös. Ja, det är jag. Aldrig varit så nervös den här. Nej, och du brukar inte vara nervös. Nej, inte mycket, men nu är jag. Ja, med all rätt kanske. Ja. Johan, du har ju en jämthund som heter Fäbodbergets Vilke. Ja. Vad kan du berätta om dem? Ja, det började ju ganska bra tycker jag. Det var ju en söksväng på en 25 minuter och sen ut och upptag på över en kilometer och fast upptag. Och sen rullade ju på ganska bra tycker jag. Förutom att han ville ju inte komma på min inkallning, men det gjorde han ju efter provets slut, men då var det så dags. Ja. Men mycket trevligt, jättebra vägvisare och domare och
Ja, toppen. Vad bra. Det var din hunds femte raka etta, va? Ja, jajamän. Imponerande. Han har gått fint i höst. Ja, jag tycker han funkar väl helt okej. Okay. Ja. Ja. Jag skjuter lite älg åt honom. Så att, ja. Vi har ju alltså hundar från tre Norrlandsklubbar. Johan från Västerbotten, vi har Anders från Västernorrland och vi har Mikael från Norrbotten. Mattias, förlåt. Anders, du debuterar med en Helleforsare här. Ja. En ras som aldrig har varit med på SM tidigare. Rätt kul. Hur tänkte du i morse när du gick över diket från bilen och in i skogen? Ja, det är klart att jag var nervös, för som just att det är första här gången här får jag med. Så det kände jag ju. Kände du tryck från klubben? Ja. Det är ärligt svar. Ja. Jag tror att de har haft ganska bra bevakning idag. Ja. Sen strulade det lite på morgonen. Ja, det blev en liten ny erfarenhet på morgonen. Ett konstigt upptag. Som, ja, vi var ju lite oklar på vad som hände riktigt, men konstigt var det. Det visade väl sen att det var ju inte älg. Nej. Utan det var då vildsvin. Men sen har han gått som tåget, eller? Ja. Och du kallade in han två gånger? I tanken gjorde jag det, ja. Ja, men hur känns det nu när du står här? Du vet att du är medaljör på SM. Ja, det är långt över förväntan på vad man kan drömma om i morse. Men jag kan instämma att visst känns det nervöst. Härligt, det tycker jag. Vi ser så jag inte säger fel en gång till. Mattias Olsson från Luleå och Norrbottens Älgningsklubb. Hur har det gått för dig? Du har haft en grånstik. Eller du har en grånstik. Ni har en grånstik. Rally Hervé. Ja. Berätta om henne. Hur gammal är hon? Hon är 4,5. Ja. Och har faktiskt gått bra här nu på slutet och har fått en valpkull. Ja. Lugna ner sig och blivit riktigt bra. Ja. Ni har ju tuffa uttagningar i Norrbotten. Vad har ni kvar? Väldigt tuffa. Ja. Nej, men ni är många, va? Ja, vi är många. Alla ettor får starta. Precis. Visst är det så? Ja, hur många var ni i år som gick klubbmästerskap? Vi var 50 anmälda, va? Och sen hade vi lottning och det blev 40. Och det är 20 hundar då, i två dagar på starten. Ja, 40 hundar har du tävlat mot för att komma hit bara. Vad vann du på där? Jag kan överlåta det till min sambo Linda som gick, för jag var och jagade björn en dag. Så att, jag överlät allt till henne. Ja, Linda. Jag har en liten berättelse där. Ja, han vann på att skicka tjejerna. Ja. Han får du jaga björn och skicka iväg oss klockan 2 på natten. Okej. Okay. Ja. Och vad blev priset där? Det blev ett första pris. På många poäng? 85. 85, ja. Man kan ju tillägga att det var 27 grader varmt på dagen. Det är ju, Norrbotten är ju väldigt varmt. Våra sommar kom där i augusti när björnjakten började. Det var väldigt tufft. Ja, det var det. Ja, första veckorna. Vad kul. Vad tänkte du när du släppte i morse? Det gick många tankar i huvudet. När man vaknade upp klockan 2 på natten och det hellregnade. Man tänkte ju väl att vinden var ju ganska piskande här uppe på toppen. Men när vi kom ner på provrutan, när vi var... Det min vägvisare var att berätta om markerna och att det var lite flackare och det var mycket älg och sådär, så vart man trygg och det kändes bra. Ja. Det var mycket spår och det var enkelt och det gick som tåget. Ja, precis. Och hon såg pigg ut. Ja, faktiskt. Som vanligt. Jajamän. Jättekul. Vad känner du? Hur många pengar har du idag? Jag vet inte. Är du nervös? Ja, massor. Ja. Linda? Jag är nöjd med det som jag får, så att det blir bra. Det ska man vara, för ni har ju alla här väldigt duktiga hundar. Jättekul. Då ska vi ta och presentera vem som är tredje pristagare. Jag ska spänna mig lite här så man inte ser. Så vi behåller spänningen in i det sista.
Då har vi en hund som har gått till 81 poäng idag, ett första pris. Ja. Och ägaren till den hunden heter Mattias Olsson. Tack. Och då ska vi kora en SM-vinnare och en SM-tvåa. Mm. Mm. Vem nämner vi? Vi kollar först hur det går för Johan med nerverna. Hur känns det? Det är inte bättre. Men man får ju vara nöjd. Ja, det är nu oavsett. Nöjd. Ja. Och Anders också. Du ser faktiskt lite blek ut. Ja, det ska vi ta av sig. Idag var du lite rödmos och där i vinden, men ja, det här är allvarligt. Det här är stort. Det är ett stort ögonblick. Mm. Det är frågan om vi presenterar första eller andra pris. Vi tar första och andra pristagaren med ett enda drag. Mm. Mm. Men någon måste nämnas först. Ja, tar vi ettan först. Mm. Mm. Då gör vi det. Den som har vunnit Älgums SM 2015 är en hund som har gått till ett första pris på 87,5 poäng. Och hundägaren heter Johan Möller. Och han har tävlat med Fäboberges Vilke. Stort grattis! Tack ska du ha! Och då har vi en plats här, en silvermedaljör för dagen som har gått till 86,5 poäng. Han är väldigt nära i toppen där. Och det är ju ingen hemlighet längre att det är Anders Broman och Sigge Rävamyrens. Hur känns det nu? Ja, jag får säga att det är en dröm som har gått till uppfyllelse. Alltså jag tänkte det är nog 10-15 år tillbaka som man läste några jakttidningar. Och, ja, och då tänkte det skulle vara roligt att få vara med där. Och sen har man inte tänkt så mycket på det. Men nu är jag där. Och vann. Ja, jag vet inte. Jag har inte något mer att säga.